Och du är på jakt efter ett driftlarm som kan ringa upp eller skicka sms om någonting viktigt inträffar eller kanske kunna styra någonting på distans. Då kan eSIM 252 vara ett alternativ för dig. Häng med, ska jag berätta mer. eSIM 252 det är en kompakt enhet som gör det möjligt att styra upp till 2 stycken reläutgångar eller övervaka 5 stycken sensorer eller larmpunkter. eSIM 252 har plats för 5 stycken användare i sitt minne och det gör det möjligt att skicka sms eller ringa upp till de här användarna om någonting viktigt inträffar. eSIM 252 den har då möjlighet att antingen agera på om en larmingång aktiveras eller deaktiveras eller så har den möjlighet att räkna pulser. Så du kan ställa in den att aktivera ett larm när till exempel 2856 pulser har registrerats på någon av larmingångarna. Och det här gör eSIM 252 till en bra produkt när man till exempel har ett serviceåtagande för en kund när man vill kunna agera och boka in en servicetid vid ett visst antal pulser eller aktiveringar. eSIM 252 den kan du beställa antingen i den diskreta väggkapslingen som man kan installera lite varstans. Smälter väldigt bra in i miljön och det finns möjlighet att dra ut kablarna här på baksidan eller på ena kortsidan. Så en vit kapsling som passar lite varstans med andra ord. För de lite mer industriella applikationerna så finns eSIM 252 i en kapsling som monteras på en dinskena. Båda de här kapslingarna levereras med en vit magnetfotsantenn med 2,5 meter kabel. Och den här då en SMA-antennkontakt i ena änden. Den DIN-kapslade varianten den har då den här SMA-HONA-kontakten här på ovansidan och jämte den så hittar man en USB-kontakt. Och det är där man ansluter sin dator för att utföra den första programmeringen. eSIM 252 kan utföra en del kommandon via SMS men vi rekommenderar varmt att du ansluter den till en dator för att göra de första inställningarna. Det här kommer att hjälpa dig mycket längre fram. Jämte USB-anslutningen så finns SIM-kortet och SIM-kortet måste vara aktiverat för GSM eller 2G. Så kontrollera med din operatör att de har stöd för GSM och 2G så att du inte får ett abonnemang eller ett SIM-kort som inte är aktiverat för den typen av nät. Tack vare att produkten fungerar via GSM-nätet så fungerar den på väldigt många platser i Sverige eftersom GSM-nätet är ett av de nät som är absolut mest utbyggt fortfarande idag. På undersidan av eSIM 252 så finns då anslutningarna för först spänningsmatningen och den här enheten klarar sig med 10-24 volt AC eller 10-24 volt DC. Den har ingen skillnad här på polariteten när du använder DC vilket kan kännas lite ovant men du kan alltså koppla plus eller minus på vilken sida som du önskar här. Jämte spänningsmatningen 2 stycken reläer som numreras 1 och 2 från vänster till höger. Sen kommer då de 5 stycken ingångarna och de numreras då från höger till vänster istället och numreras 1 allra längst till höger och sen ut till 5. 4 av de här ingångarna, de aktiveras med hjälp av att jorda ingången. Och en av ingångarna, den aktiveras då genom att spänningen går hög på den ingången. Och det gör att du måste titta lite extra på kopplingsschemat innan du kopplar så att du vet hur du ska ansluta varje ingång. Det är lite lurigt att komma ihåg också, det är att Z2, det är den ingången som har en plusmatning och de andra har då jord för att aktivera. Den här produkten den larmar då med SMS eller talade besked. I det här konfigurationsprogrammet har du möjlighet att ange de talade larmbeskeden så du kan skicka ett talmeddelande när ingången aktiveras och en när den återställs. Så du kan alltså ha ett larmmeddelande och ett återkallande utav larm. Och de här larmerna de levereras då till mottagaren genom att man helt enkelt ringer upp mottagaren och spelar upp den här ljudfilen. För att konfigurera eSIM 252 så får du börja med att ladda ner LDS Configuration Tool ifrån vår hemsida. Installera det på din dator och kommer du att starta upp den så ser det ut på det här sättet att du har ingen ansluten enhet. Ta din eSIM 252, anslut den till en spänningsmatningskälla och sedan till USB på din dator. Då kommer enheten att dyka upp som connected. Då väljer du att öppna konfiguration. Som första steg så ska du ange en ny SMS-kod och det här är ett otroligt viktigt steg att du skriver ner det så att du inte tappar bort den här informationen till senare. Välj ett nytt password
Därefter så skriver du in de nummer som ska vara behöriga att styra och ta emot larm. Och du börjar med landskoden följt av mobilnumret utan nolla. Och sen så anger du mobilnumret. Det finns också möjlighet att klicka i här för att styra från vilket nummer som helst. Den här periodiska testen är någonting vi rekommenderar att du gör. Det ger dig en kontroll av att enheten är igång. Och den här kommer då skickas till den första användaren i listan. Och man kan då lägga in en lämplig tidpunkt per dag när den ska skicka det här meddelandet. Innan du går vidare så är det viktigt att tänka på att man måste trycka på Write Settings för att spara till enheten. Om vi tittar vidare på nästa flik så har vi Inputs där enheten har sina 5 ingångar. Och här har vi då den text som kommer att skickas när varje ingång aktiveras respektive deaktiveras. Du kan då klicka i vilka ingångar som ska användas och vilka som inte ska användas. Och sen kan man sätta en delay, det vill säga hur länge ska ingången vara aktiv innan meddelandet skickas iväg eller ett samtal rings. Ingången kan sättas som normally open eller normally closed. Du kan också använda det som en räkningång där du anger hur många pulser som ska uppnås innan den skickar iväg ett meddelande. Och säg till exempel att du har en biltvätt och efter 5000 tvättar så ska den skicka ett meddelande till servicetekniker. Då skriver du 5000 här och så skriver du biltvätten på Bodgatan 36, dags för underhåll eller något, så skickas till servicetekniker. Här på larmevent och restore event, så det här är som skickas när ingången aktiveras och det här är när ingången återställs. Och du kan då skriva in för varje användare om du ska ringa eller om du ska smsa eller om du ska göra både och. Vidare för utgångarna så finns det då möjlighet att styra utgångarna med samtal, sms eller att schemalägga utgångarna. Och man kan också göra kombination av. Om man styr via samtal finns det då möjlighet att slå av, slå på eller att toggla utgången då. Man kan då välja hur länge den ska vara i det statusen och sen kan man då få en återkoppling med sms eller samtal. Det finns då 2 utgångar och utgångens namn, det kan man fylla i här nere på output. Under audio files här finns en möjlighet att lägga in talade larmmeddelanden så att man kan ha ett meddelande när den ringer upp vid larm och ett när den ringer upp för att bekräfta att larmet har återställts. Kan du nå via appen över en mikrofon. MS settings är bara om du har en larmcentral. Under system settings rekommenderar vi att du skriver in till exempel operatörens APN. Om du vill kunna nå enheten på distans, för du kan nå den och konfigurera den på samma sätt som via det här verktyget fast på distans istället. En annan viktig, tycker jag, bock att klicka i den här att vidarebefordra alla mottagna sms från okända användare till den första användaren i listan. Anledningen är att då har du möjlighet om du får ett meddelande från operatören, om du använder en kontantkort eller någon annan typ av dataplan där operatören skickar meddelanden via sms så är det möjligt att se det och agera på dem. Och som alltid, glöm inte att klicka Write Settings. De 2 vanligaste problemen med eSIM 252 om man tittar på konfiguration och support. Det ena är att man har glömt bort det här sms-passwordet. Vilket man, om man nu har glömt det, kan klicka på kikaren och skriva ner det en gång för alla. Det andra är att man inte har deaktiverat PIN-koden från SIM-kortet innan man har stoppat in det i enheten och då kommer den inte att kunna koppla upp sig. eSIM 252 från Eldes, den har då uppkoppling via SMS och GSM GPRS. Den har 5 stycken larmingångar och 2 stycken reläutgångar. Du konfigurerar den med hjälp av en USB Mini A-anslutning och väljer du modellen till vänster så går den att montera på din skena. eSIM 252 den har 1 stycken SIM-kortsplats och vi lämnar 2 års garanti på produkten.
Den finns i tre modeller, varav två stycken är kapslade och en är ett rent kretskort. eSIM 252 kan fjärrkonfigureras via PC och SMS och det gör det möjligt att konfigurera den väl installerad. eSIM 252 drivs med 10-24 volt AC eller DC och den har en temperaturklassning från minus 20 till plus 55 grader. Antennen den ansluts via en SMA HONA-anslutning och det medföljer en stycken GSM-antenn i leveransen. Du kan lägga in upp till 5 stycken användare som kan ta emot larmen eller styra de olika funktionerna. Och eSIM 252 den kan larma antingen via SMS eller via samtal. Och du kan också styra utgångarna med hjälp av SMS eller samtal. Vanliga tillbehör till eSIM 252 det är att till exempel titta på olika kapslingar med din fäste i. Vi har de olika apparatskåpsmodulerna med möjlighet att sätta både eSIM 252 och nätaggregat bredvid, som är ett populärt tillbehör. Vad det gäller nätaggregat så är ett bra alternativ då om man har en DIN-sken att välja någon form av kompakt DIN-monterat nätaggregat. Andra populära tillbehör är antenner och framförallt inom puckantenner brukar många titta när det gäller eSIM 252. Och då har vi dels en enkel typ av apparatskåpsantenn som är populär, finns med eller utan IP65-klassning och även vanliga typer av puckantenner. Och i och med att eSIM 252 går via GSM så finns det väldigt attraktiva antenner för en billig peng till de här enheterna. Om man tittar på alternativ till eSIM 252 så är ett alternativ eSIM 320. eSIM 320 den har möjlighet att styra via en app men den är framförallt avsedd för kanske styrning av grindar och bommar. Det vill säga där man styr någonting under en kort tid men med ett stort antal användare. Fördelen att den har en app. Nackdelen är att den inte har lika många ingångar som eSIM 252. Den här har bara ett begränsat antal ingångar, men lika många utgångar. Andra alternativ är inom Multiguard-familjen. Multiguard DIN 4, DIN 6 och DIN 9. De enheterna har möjlighet att ansluta till exempel analoga givare för övervakning av temperatur, tryck och så vidare, vilket eSIM 252 inte har. Multiguard har också en app och om det är så att du önskar styrning av utgångarna med hjälp av en app och inte bara via SMS, då får man ta steget upp till Multiguard DIN 4. Ett ytterligare alternativ är vårt fjärrstyrningspaket som är en fysiskt avsevärt större produkt än eSIM 252 men som innehåller möjligheten att övervaka en rad olika temperaturer och även styra upp till 4 utgångar. Den här säljs med ett relä redan i kapslingen från början och den har dessutom ett backup-batteri vilket eSIM 252 saknar. Oavsett vilken formfaktor du väljer så är eSIM 252 ett litet kraftpaket. En välbeprövad produkt som har några år på nacken men som vi vet verkligen fungerar när det gäller. Så har du något viktigt du behöver kolla av eller kanske fjärrstyra någonting på distans. eSIM 252 är ett prisvärt och pålitligt alternativ. Om jag har missat något i filmen och du känner att du behöver ha lite mer information så besök vår hemsida www.induo.com där du också kan chatta med vår kundtjänst. Du kan också slå oss en signal på 08 659 4300. Vi är jätteglada att besvara just dina frågor. Tack för att du lyssnade.